Då ska jag med hjälp av den här grafen då fylla i värdetabellen och då börjar jag med de här x-värdena som jag känner till x-värdet 0, då letar jag reda på x-värdet 0 här och det är ju här och så sen så går jag ner och letar efter den här rätta linjen och då hittar jag den där och då är y-värdet minus 1 eftersom jag ser här att en ruta betyder ett steg i y-led så går jag neråt en ruta så blir det minus 1. Så där ska det stå minus 1. Och så gör jag likadant med x-värdet 4. Så då tar vi x-värdet 1, 2, 3, 4. Och så går jag upp och letar efter rätta linjen. Den finns där. då har förflyttat dem ett steg till 1 då. Så det ska vara 4, 1 där. Så. Och så gör vi likadant men med alla y-värden. Då letar jag efter y-värdet 2. Då tittar jag på värdet 1, y 2 och så letar jag efter den rätta linjen och den finner jag här. Så går jag neråt och så får jag räkna då. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så här har vi då x-värdet 6. Sådär. Och så tittar vi på y-värdet 0. Okej, okay. 0 var har vi det? Jo, då har vi det där. Vad är x-värdet där jag skär x-axeln här? Jo, det är 2. Så då får jag en 2 där. Och så sen tittar jag på minus 3. Okej, okay. y-värdet minus 3. Då får jag gå minus 3 st, minus 1, minus 2, minus 3. Och så hittar jag den där på minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Minus 4. Och när ni ser eran bild där i boken så får ni inte med den här sista punkten. Utan det man får göra då, det är att tänka vad är det som händer? Jo, när y-värdet minskar ett steg, alltså när jag går från minus ett till minus 2 så minskar x-värdet två steg. Så befinner jag mig här. Så om jag går neråt där ett steg, så går jag två steg till dit. Och då får jag minus 2 och sen minus 4.